Idag tänkte jag att jag skulle berätta om hur vi hittade huset. Storyn liksom, husletar-storyn. Det gick ju till så att vi, alltså förra året då, så började vi, såhär, min man han jobbar på, han går domarbanan så att han, man vet inte riktigt vart han kommer hamna. Så att vi hade ju några platser som vi började titta runt på, som det liksom kändes som att det var där det var läge, där det var dit vi förmodligen skulle hamna. Så för typ ett år sedan då så började vi ju kolla, eller det är ju mest jag för att jag var less på Stockholm så att jag ville flytta. Okej, jag tror inte att jag är den enda som tittar på Hemnet även fast man inte är i husköpartagen. Men okej, vi började kolla liksom runt, bland annat runt lite grann i Stockholm för att se ifall vi skulle bli kvar där. Och sen vad skulle vi kunna få för en peng som vi tycker är rimlig, som vi har råd med. Och det blev så här längre och längre ut, vilket så här, jag ville ju långt bort, så för mig gjorde det ingenting, men om Kalle skulle behöva jobba inne i stan, så alltså om vardagen ska gå ihop så, men månaderna gick och vi letade och tittade. Och alltså jag tyckte det kom inte så mycket som var så här: yes, den. Och det var så himla, det kändes så stressigt och så jobbigt att vara liksom i händerna på att hans tingstid var snart slut och då skulle han hamna någonstans. Och att då man är i händerna på fastighetsmarknaden för att hitta ett hus. Liksom, vad är oddsen för att det ska klaffa? Liksom, att när vi kommer vara tvungna att flytta så har vi hittat ett hus som vi vill ha. Den sannolikheten var inte jättestor, så vi hade väl också landat i någonstans att okej, vi kommer säkert behöva flytta till en lägenhet och fortsätta leta hus och sen flytta till hus. Men ja, jag kände mig ganska nedslagen ganska ofta för att det kom liksom aldrig upp någonting, och kom det upp någonting så var det liksom för långt från stan eller så var det stora renoveringsbehov, och vi var så här, fast vi pallar inte, alltså det är inte läge för oss att dra liksom på oss ett stort renoveringsobjekt nu. Det är liksom, vi vill bara flytta in och leva vanlig vardag. Inget täckplast. Eller vad man säger. Ja. Så kom sommaren och det var väl Stockholm eller Umeå som stod liksom på tapeten. Att det var något av de två som det skulle bli. Och vi kände väl någonstans att Umeå blir jättelångt från familj och många kompisar, och det känns ju där. Samtidigt, Kalle är från Umeå och vi har båda bott här förut, så vi gillar ju stan, vi gillar ju liksom Norrland. Så att någonstans och vi insåg också att vår vardag, att den här Kalle vi åker till jobbet och har Signe på dagis och allt det där. Alltså vår vardag skulle bli så stört mycket enklare än att vi typ köper ett hus någonstans, inte vet jag, utanför Uppsala eller någonting, Enköpingshållet. Kalle måste pendla typ minst en timme in till Stockholm varenda dag. Alltså det kändes som att det var inte såna, vi ville inte ha såna liv. Krasst. Så Umeå, vi landade i att Umeå blir det. Så var det då augusti och vi visste att vi skulle åka upp till Kalles sommarstuga utanför Övik, och jag kollade ju på Hemnet. Alltså, det är halvåret, typ 8 månaderna tittar jag på Hemnet varenda dag. Förmodligen, jag tror, det här har jag förträngt lite grann, men jag tror att jag också kollade flera gånger per dag. Det ska jag ärligt erkänna. Så var det en dag när annonsen för det här huset kom upp
Och alltså jag minns det så väl. Det kom upp, jag hade ju listvy på Hemnet. Om du någonsin har varit på Hemnet så och har liksom inte kartan utan den här vyn, listvyn. Och då är det en bild, jag ska se om jag kan klippa in den bilden. Och jag känner nästan alltså hur mitt hjärta stannar. För att jag bara okej, be cool, tänker jag bara. Don't freak out, alltså bara, jag var så här, okej, det kommer vara något fel på. Det kommer vara liksom ett mögelrått bord där inne. Så här, få inte upp, det var, jag kände höll mina förväntningar liksom i halsen så här. För att jag bara ville inte få upp hoppet för mycket. Bara av att se den lilla liksom tumnageln i Hemnet-appen. Så jag klickade in så här, handsvett på annonsen och var så här, okej, nu tar du det här bild för bild. Läs texten också. Och så var okej, check 1. Första texten där liksom på Hemnet, nej det verkar inte vara något konstigt. Det var långt bort där då. Ja, nej, kolla Google Maps. Nej men det verkar ändå vara rimligt avstånd. Check på den. Gud, andas. Och så började jag titta på bilder. Alltså, tänk dig själv att sitta där och jag bara, snart är det liksom ett rum, alltså halva nedervåningen med en typ grop och bara oinrätt, hehe. Men det kom aldrig. Alltså, jag minns hur jag så här, ju mer jag swipade bilderna och det var inget konstigt så bara jag grät bara mer och mer för att jag bara this is it. This is the one. Och jag minns att jag skickade liksom den länken till Kalle när jag var på jobbet och bara skrev så här, den här då? Frågetecken. För att det var bara, jag bara, det är den här. Du behöver inte leta mer nu. Det ska typ framkomma att det är radioaktiv strålning i huset eller någonting. För att vi inte ska, för att det ska liksom vara så illa att vi inte vill ha det. Gud, jag känner typ av stressen i bröstet bara att prata om det. Bara minnet sitter så starkt. Och så åkte vi upp. Så vi bodde på hotell natten innan visningen. Och det roliga också, vi klämde ju in en till visning liksom, typ timmen innan visningen av det här huset. Mest för att säga, nej man måste kolla på flera hus än ett. Så att vi åkte på en alibivisning innan. Men alltså, det var väl inget fel på det huset. Men det var så här. Nej! Bara, nej! Det är inte the one! Och så började klockan närma sig, det var 5:30 tror jag visningen skulle vara här. Och så åkte vi ut. Vi åkte hit och svängde in på grusvägen. Och synen jag ser in vid huset då, alltså jag bara, vad är det jag tittar på? Vad är det som händer? Det står alltså bilar längs med hela vägen. Det var total trafikstockning. Det var lätt 30 bilar. Jag förstår att det låter liksom som en stor fiskan som den var så här stor. Men det var som att det var världens största 50-årsfest som pågick i det här huset. Och jag igen, bara impact av synen av alla de här människorna och bilarna började gråta. För att jag bara, det finns inte en chans. Det finns inte en chans att vi kommer få vinna. Alltså även om vi bestämmer oss för att vi ska buda på det här huset. Så efter lite om och men så lyckades liksom Kalle parkera bilen. Alltså, gud. Nu när jag tittar ut här och ser den i vägen, det var liksom, folk tog sig inte härifrån. De fick ju vänta tills andra hade åkt för att själva kunna åka. Gud, det var helt bananas. Och det var så mycket folk inne på visningen att det var ganska svårt någonstans att faktiskt få en uppfattning om huset och vad ska man säga, utrymmet. För att man har ju aldrig så där mycket folk hemma. Ja, det är om det är 50-årsfest då, men så här, det var ju någon som bara, det känns lite kvavt här uppe. Och man bara, ja,
det kan vara för att det är nästan 100 personer som har varit där uppe och sprungit. Det var helt absurt. Och så stod vi och väntade på Kalle, vet jag, under trappan på nedervåningen. Och då kom det fram en kvinna till mig och var så här: bor du här? Och jag bara, nej, vi är här och tittar. Hon bara, men ni såg så hemmastadda ut. Och jag bara, the universe is talking to me. Gud, alltså den där minnet av den där dagen är så... Eller den där tiden också när vi gick runt i huset och var som bara, vart är haken? Det måste ju finnas någon hake. Förutom att vi kommer få slåss med 300 människor på budgivningen. Vad är haken liksom? Du sa, nej men garaget är inte inrätt. Nej, men det kan man väl leva med. Kan man ju fixa. Sånt man kan ordna med tiden. Tänk att låta Signe växa upp i den här miljön. Ja, men och sen blev det ju budgivning den dagen. Budgivningsdagen var hemsk. Det plingade och plingade. Det var ju så sms-budgivning så att det plingade i min telefon. Varenda gång det plingade i min telefon så sjönk mitt hjärta som en sten. Så när det på kvällen där så hade det blivit, det lugnade ner sig med budgivningen. Kalle ringde mäklaren och var så här: typ vad är det som händer? Så här, vänta på svaret. Och då sa hon, nej men de andra har backat ur så att ni har vunnit budgivningen. Och då minns jag att det la sig som ett vakuum över oss. Det var inte det här crazy liksom lyckan, utan det kändes som att luften gick ur. Gjorde det. Det var så här, just eftersom att det var inte tvetydigt underbart och kanon att vi skulle flytta ända upp hit. Utan då blev det liksom att det är nu vi tar beslutet att vi flyttar jättelångt ifrån liksom all vår familj och många av våra vänner också. Även om vi flyttar såklart upp till vänner också, men det blev ändå liksom lyckan kom sen, om man säger så. Den lät vänta lite grann på sig. Det slår mig alltså nästan varje dag fortfarande. Nu har det ju gått ganska lång tid. Alltså när jag spelar in det här så har det nästan gått 100 dagar sedan jag flyttade in. Vilket bara det är så här, vad hände med de 100 dagarna? Men det känns som att det är våran plats. Även fast det är långt till familj och allt det där. Så den här platsen är fan helt otrolig. Den är helt otrolig. Nu då så är det dags. Nu blir det en liten rundvisning i huset, hur det ser ut. Vi börjar nere och så tar vi också en snabb walkthrough uppe. Jag hoppas att du tyckte att det var lite kul att höra på den här berättelsen om huset och hur allt gick till, och att det inte är liksom rainbows och unicorns, utan det finns alltid två sidor av myntet. Men om vi ska vara helt ärliga så är det ju ganska mycket unicorns. Speciellt nu. Det känns som att den här förälskelsetiden av huset, den sitter fortfarande i. Jag undrar hur länge den kommer sitta i. Kanske typ ett år i alla fall, tills man liksom har upplevt alla årstider och alla skiftningar en gång. Men så är jag lite sådär, jag är ju sådär naturromantiker av mig, så jag gillar ju när det skiftar varje år. Jag blir nästan lika liksom uppspelt varje år. I alla fall, nu kör vi house tour. Välkommen hem till oss!